Codex für die Bierversteigerung. Komm. General, en kod. X-49 från Smith. Sider. Talar du skägget, boy? Vad menar du? Kod X-49 från agent Smith. Här är unga Sider. Han har begärt förstärkning, general. Sider? Apple Sider? Ja, general. Fyra päron siktade. Vad ska vi göra? Krig! Det var som fan, Joker. Det var ett tag sedan. Och du är? Det där är my mother. Han säger inte så mycket. Troligtvis får han inte ha så mycket värre att säga. Men han kan sina grejer. Min hemkokta jordgubbsaft. Jag var pris med den, vet ni. På marknaden 1949. Har jag berättat det för er någon gång? Ja, ett par hundra gånger. Jag har då inget emot att få höra det igen. Det var ju som sagt på marknaden 1949. Jag och Ruben, min tredje man och dåvarande festman, åkte in till marknaden för att köpa ett stycke bröd. Då hände något så tokigt, ska ni höra. Det var general Gravensteiner. Vi måste in till basen omedelbart. De anfaller. Vänner, bröder och syster! Nu kan vi inte tolerera mer! För sista gången har Parosmuset befläckat vårt land. Och denna gång sprängt ett dagis! De har förgiftat vattnet med sin smak!